Killer Master nu då? Killer Master. Jag måste bara säga så här, jag är inte tränad till det här alls. Men är det är alltså Tish som ska ta den här matchen. Ja, Tish mot Killer Master. Vi har alla prisen kvar faktiskt fortfarande. Så du kan välja vilket av du vill av dem. Ska jag ta en liten sämre gubbe så att det är mer. Nej, ta den gubben du bäst. Du har ju inte tränat. Ja, jag tar en Link då. Just det. Och om det skulle bli för många priser över, då får ni självklart om ni vill en returmatch. Ja. Det är bara bra för oss också. Så ifall vi är redo så tycker man på start. Tast. Jag vet inte hur det här är upplagt, men vi räknar inte med att förlora så mycket, så vi kommer ha alla priserna kvar. Ja. Så nu är det Tast. Nej, nej, inte nej, Tast. Nej, nej, Killamaster. Killamaster. Tast, vad vill han spela? Jag kan stå inte komma att förlora. Fusk, eller vadå? Vad är det? Varför är han så stor för? Eller nej, alltså, bling bling eller? Jag spelar hemma. Är han sådär stor på riktigt? Ja, jag tror det. Jävlar vad stor är. Det är väl bara för att han är lila som har sett större ut. Det är det jag säger, du skulle ha tagit Kirby. Jo. Är det Animal Crossing man? Oj jävlar, är du säker på det? Det känns konstigt det där. Kör jag mot någon super gubbe här eller? Det känns det. Oj. Det där känns lite super. Skilj inte ifrån, du bara spelar nu. Men vad jag aldrig. Varför tog du inte han? Det är Vinno han. Varför tog du just Link? Du vill inte bra med han. Varför tog du Vinno han? Ja, då kanske vi har första vinnaren här då. Jävlar! Redan efter andra omgången, Tishk. Vi är besvikna. Vi är besvikna. Han är bra. Han är bra med den här också. Det är sjukt. Alltså, det är sjukt. Ja, alltså, den han är långsam. Den är ju svår att vara bra med. Alltså, nu börjar jag komma i fatt lite. Varför spelar du just med Link? Varför inte bilda han? Jag kör med Link. Ta nu. Vino. Vino. Okej, du kör mot ett proffs. Ja, ja, det är MLG. Nej. Sätt honom på plats. Ja, det gör jag. Nej. Kom igen. Det är oklart vem som ska sättas på plats. Nej. Det är Killamaster. Killamaster. Är vi nu kvar? Ja, han har räknat ut mina. Jävlar, okej. Valtisk, du blir ägd. Du blir ägd. Men jag har inte tränat. Ja, det spelar roll. Du har kört det här typ ett år. Oj, nu har vi gick ljudet på. Jag måste få ut den en gång i alla fall. Sådär, ja, du måste. Annars är det likvidt. Tysk, vi är besvikna. Tysk i alla fall, det är riktig utmaning i alla fall. Det kan vi ju konstatera. Nej! Jag kan inte. Wow, oh my fucking god. Lol. Ja, vi ser så. Åh, oh, jag hade snubbat. Vino. Okej. Jaha, ja! Du fick ut han en gång. Nej, nu måste du. Ja, men nu får du ingen pris. Jag fick ut. Nej, det är klart att du får pris om du vinner. Försiktig. Snyggt. Jag måste säga att Killamaster, du är grym på det här. Är det Killamaster? Jag grymma. Nej, Killamaster är inte med i chatten. Han är bara med och spelar. Okej. Jävlar, bajskotte. Åh, sjukt bra. Tysk blev ägd. Alla säger det samma. Okej. Killamaster. Killamaster, du var riktigt bra. Du var riktigt bra. Och men stor. Han var med bra. Ska vi fråga vad det blir för pris för honom då? Okej. Då byter vi till kameran igen då. Killemaster, är du med i chatten? Du är helt